Lotta, Ja. vi sitter på GPA. Hur har veckan varit? Det har varit en bra vecka. Det känns som att det är måndag. Veckan blir annorlunda när man spelar måndag. Men det har varit en bra träningsvecka. Bra pass igår, bra pass idag. Vi måste ju prata om Kalmar självklart i måndags. Du blev en av målskyttarna. Ni vann med 3-1, släppte in ett tidigt mål. Vad har ni pratat efter den matchen? Vi pratade lite om känslor igår. Vi var lite besvikna efter matchen. Såklart vi var jätteglada att vi vann, men med vår prestation. Men när vi kollar klipp idag så ser vi att vi skapar otroligt mycket målchanser. Jag tror vi har 13 klara målchanser. Så att vi hade lika gärna kunnat vinna matchen med 6-1 och då kanske känslan hade varit annorlunda. Så jag tror att vi ska bli bättre på att generellt inte bedöma prestationerna så snabbt efter liksom, utan vi vinner och det är det som är viktigt och det är en styrka vi har oavsett om vi inte spelar den toppfotboll vi tycker i varken första eller andra halvlek. Så att sammanfattningsmässigt så tror jag vi kom fram till att det var ändå en bra match. Så. Och ny match redan på söndag mot Piteå. Ja, precis. Det känner du igen. Ja, nej, men det blir kul. Det är min favorit borta match. Jag tror att alla i laget är den värsta på säsongen. Man älskar inte att åka upp dit, men jag är supertaggad. För de som inte vet, varför är du så taggad? Jag kommer därifrån. Det är min moderklubb, PTF. Så det är alltid speciellt att komma tillbaka till LF Arena och spela framför familj och vänner. När du säger moderklubb, hur gammal var du när du började spela fotboll? Jag var 4, så då började jag med grannen, han var 5. Så då började jag i deras lag ett år. Sen när man var 5-6 där så startade med ett tjejlag, eller var då man började. Så sen dess. Jag är lite nyfiken på vem var Lotta då? När jag var 4 år. Jag tänker 5-6-7-8, ja. Unga Lotta liksom. Ja, unga Lotta. Alltid aktiv, driven. Var mycket med brorsan och hans kompisar. Spelade fotboll, landhockey. Så idrott har alltid varit en stor del av mitt liv. Spela ishockey, tennis, friidrott. Men jag alltid älskar fotboll, så att därför jag sitter här idag. Vad är det du gillar med fotbollen just som gör att du fastnar för just den sporten? Jag tror Piteå IF har alltid haft ett bra lag, så länge jag minns så spelade damallsvenskan när jag var ung. Så man hade alltid mycket förebilder. Jag bodde bara 2 minuter att gå till LF Arena, så att man var alltid där och kollade på deras träningar, matcher. Sen har jag bara älskat att spela fotboll. Man har haft nära till att spela fotboll hela tiden, bara på bakgården och efter skolan på rasterna. Ja, så det är väl det. När insåg du att det var liksom fotboll du skulle hålla på med? Men det tror jag gjorde ganska tidigt. Jag provade lite andra idrotter, men jag alltid älskar fotbollen. Och just, jag spelade lite tennis, men jag kände väl att det var ganska ensamt att stå där ute på plan. Jag alltid älskar att vara en del av ett lag, lagkänslan och hänga med kompisar samtidigt som man gör det man tycker är jättekul. Sen var jag bättre på fotboll också än på tennis. Så att såklart det blev ett givet val där. Även när man var ung och kom med i länslag, ungdomslandslag, så var det en extra trigger att vilja satsa på det. Vilken ålder skulle du säga att liksom du insåg att du kunde börja leva på fotbollen? Eller att det fanns en karriär? Liksom? Man har ju alltid haft förebilder i damallsvenskan och speciellt i PTF, men det har inte varit så att folk har kunnat leva på sporten på det sättet som man kan göra idag. Så man har ju alltid drömt om att bli fotbollsproffs tills man insåg att det går verkligen. Och det är något jag tänker på ungdomar idag, att det går att drömma stort. Men det var väl kring man var 15 kanske man tänkte att ja, det går faktiskt att leva på. Sen hände lite mer, du blev äldre. Du har spelat i fler klubbar än bara Piteå. Berätta om den resan. Ja, men jag är som sagt i Piteå min moderklubb, men jag har alltid varit sugen på att prova något nytt och gillat att testa nya saker och äventyr. Så att jag flyttade till Umeå en sväng, det var inte så lyckat, fick spela mittback. Så jag längtade hem och åkte tillbaka till Piteå. Sen åkte jag ut på ett äventyr till USA. Jag skulle till Boston Breakers, men klubben försvann, så jag hamnade i Orlando Pride till slut. Och det var en jätteupplevelse, utvecklades mycket som spelare men även som person.
Så det var en häftig upplevelse, men det var bara 6 månader. Jag spelade inte så mycket eftersom jag egentligen inte skulle till den klubben. Så då flyttade jag tillbaka till Sverige, Hammarby. Tyvärr åkte vi ut Allsvenskan det året, men jag trivdes väldigt bra. Och jag tror det var viktigt för mig att stanna kvar i Elitettan och bygga upp mitt självförtroende och få spela mycket. Så jag valde att stanna där en säsong, eller det blev en halv säsong. Så flyttade jag till Manchester. Jag var lite tveksam där i början för att mitt utlandsäventyr i USA var väl sådär. Men jag åkte och hälsade på klubben och efter jag varit där så tackar jag. Jag tänker att du är ju bara 25. Det känns som att du har hunnit med en del. Liksom. Vad har du lärt dig på den intensiva, liksom korta intensiva resan nu? Otroligt mycket. Jag har spelat olika typer av fotboll om man jämför USA Elitettan till Damallsvenskan och även engelska ligan. Så otroligt mycket fotbollsmässigt att få spela med väldigt bra spelare. Sen även mycket som person. Kasta sig ut i olika kulturer och nya länder har varit otroligt lärorikt. Och även fått vänner för livet i andra länder. Så att jag har lärt mig väldigt mycket. Det var kul. Om du ser tillbaka till det och ser de unga nu som kanske funderar på att ta sig utomlands. Vad skulle du vilja säga till dem då? Att ta chansen. Jag har ju dock haft, i USA så flyttade jag hem i England. Det var lite tufft med speltid i slutet men spelade en del i början. Sen kom corona så att jag stött på mycket, mycket motgångar där. Men jag har aldrig ångrat något av de utlandsflyttningar jag har gjort. Utan jag har otroligt mycket med mig i bagaget. Så att jag skulle säga testa, kör. Alltså hemma finns alltid kvar. Sverige finns alltid kvar. Så att i värsta fall är det bara att flytta hem. Det stämmer. Ja. Och du flyttade hem? Ja, det gjorde jag. Och hamnade här? Ja, fantastiskt. Jag trodde jag skulle hamna i Kopparberg idag. Men Häcken vart ju så mycket bättre. Och jag är så glad att vara här. Vad betyder det när du sitter här och klubben har byggt den nya damsektionen här? Vad känner du som spelare liksom, och tittar ut miljön som är här, liksom, faciliteterna? Ja. Alltså att jag har världens bästa jobb. Att få komma hit varje morgon, käka frukost med tjejerna, gå ut och träna på de här fantastiska planerna. Och spela på Bravida inför våra fans. Nej, men det kan inte bli så mycket bättre. Jag tänker, ni har ju väldigt, väldigt bra förutsättningar. Mm. Jag skulle vilja ranka den här anläggningen, arenan, fans, klubb. Om du ser tillbaka på de andra resorna du gjort liksom. Men det är absolut i toppen. Som jag sa, anläggningen här med restaurang och kök och tränarstaben vi har. Liksom allt, det finns en röd tråd genom allt. Och även hur jämställt det är inom klubben mellan dam och herr, det har jag aldrig upplevt innan. Så det är fantastiskt. Mm. Vi måste ju prata lite framtid också. Mm. Och väldigt nära framtid. Mm. Vi åker ju hem, eller du åker hem till Piteå. Mm. Vad är det för lag vi möter där? Vad har ni pratat om inför matchen på söndag? Vi har inte pratat jättemycket om Piteå än när det har varit så tajt matchande. Men det är ett fysiskt lag. Det är alltid tufft att åka till Piteå och ta poäng. Så att, och det saknar vi lite mot Kalmar just duellspelet. Så det tror jag blir en viktig nyckel. Sen även sätta vårt pressspel och vara aggressiva där. Och mod. Att vi spelar vårt spel. Gör vi det över 90 minuter så tror jag att vi kommer vinna. Vi är otroligt skickliga där att kunna hålla i bollen och även att vi är effektiva på våra målchanser. Det brukar inte komma så många mot Peter. De brukar spela väldigt kompakt och de är bra på att försvara. Så att, det gäller att ta våra chanser. Du gjorde mål senast. Mm. Blir det mål på söndag också? Jag hoppas det. Det hade varit så kul att göra mål framför familj och vänner. Härligt. Lycka till. Tack.